Tjena allihopa! Jag heter Björn och välkommen till Tecken. Jag har fått låna en Keychron V6 Ultra 8K från Keychron Sverige och jag har testat runt på det och varit min daily driver i cirka 3 veckor. Det här är en av de 4 modellerna i Keychrons nya Ultra-serie och jag tycker att just V6 är lite extra intressant eftersom det är ett fullstort tangentbord med numpad och hela paketet. Vi snackar hot swap, vi snackar trådlös anslutning, riktigt hög polling rate och en ganska rejäl och schysst konstruktion. Jag har testat den i ett par veckor med allt från spel, lite webbutveckling till längre skrivpass. Jag har även gjort ett end-to-end latency-test för att se vad som är skillnaden mellan 1000 Hz och 8000 Hz. V6 Ultra 8K är ett fullstort 100% custom mekaniskt tangentbord. Det går att köra via 2,4 GHz, Bluetooth 5,3 eller med kabel. Och tack vare CMK Firmware klarar det 8K polling rate även trådlöst. Samtidigt som du kan få upp till 660 timmars batteritid. Så länge du vill stänga av alla blinkande lampor. Keychron, de kör med 3 olika förlubrikerande silkpom-switchar. De kör med röda linjära, de kör med bruna och taktila samt banantaktila. Det är också självklart hot-swap-bara så du kan byta till vad du vill. Keycapsen är av ett double shot PBT-plast. Om du vill byta switcharna så stödjer de nästan alla 3 pins och 5 pins MX-switchar. Men det viktigaste är väl hur den låter, så tänker jag skriva lite så lyssnar ni. I mitt test satte jag konnektivtejp på en tangent på tangentbordet. När jag trycker på tangenten med mätaren registrerar den exakt när knapptrycket startar. Samtidigt har jag ett program igång på datorn som registrerar när knapptrycket faktiskt kommer in i systemet. Eftersom jag mäter både startpunkten, alltså när tangenten trycks ner, och slutpunkten när datorn registrerar inputen blir det här ett end-to-end-test. Efter att resultaten slagits ihop landade 1000 Hz på 17,68 millisekunder i snitt end-to-end input latency. Medan 8000 Hz landade på 16,84 millisekunder. En skillnad på 0,84 millisekunder. Alltså inte ens 1 millisekunds skillnad. Det här är ett full-size tangentbord som känns genomtyngt med bra skrivkänsla, stabil konstruktion och ett löjligt bra batteritid. Men köp inte den här modellen bara för 8000 Hz. Som du såg i testet så är det inget du kommer märka på den här modellen. Inte ens i gaming. Däremot, om du hittar den till ett bra pris och vill ha ett full-size tangentbord med nice skrivkänsla så tycker jag absolut att det är värt att kolla på. Så tack så jättemycket för att du kollade och så ses vi i nästa film igen. Ha det gött, tja!